Insändare. Att skriva svar på en insändare. Del 1. Struktur. Swedish with Anita. How to learn Swedish. Vad är en insändare? Jo, du skriver en insändare för att skapa debatt eller för att övertyga någon om något. Du skriver oftast i en dagstidning. Det finns två olika sorters insändare. En insändare med en helt ny fråga. En insändare som svarar eller kommenterar en tidigare insändare. Den här filmen är den här insändaren att svara på. Du kan skriva om alla möjliga ämnen, till exempel hundägare, vården, skolan. Hur skriver du ett svar på en insändare? Du skriver en inledning med en kommentar till insändaren som du svarar på, samtidigt som du presenterar dina egna åsikter i frågan. Håller du med skribenten eller håller du inte med? Du skriver främst i presens. Till exempel: jag håller verkligen med signaturen en hundrädd gammal dam. Eller: jag håller till viss del med arga tjejen i Eskilstuna. Eller: jag håller inte alls med signaturen ledsen patient. Det här är olika inledningar. Och det här är ju bara början. Sen måste man fortsätta. Och det blir ett svar på en insändare som man har läst. Du skriver olika argument som stärker dina åsikter. Du rangordnar dina argument med uttryck som till exempel för det första eller först och främst eller till sist. Du skriver det starkaste argumentet först. Det viktigaste argumentet först. För det första är det väldigt otrevligt att trampa i en hög med bajs. Man förstör både skor och hela promenaden. Till sist vill jag säga att alla elever borde få nya skolböcker, eftersom det gör att eleverna tycker att det är roligare. Du använder ord som förstärker dina argument. Som till exempel verkligen, väldigt, faktiskt, absolut, farligt, förskräckligt, oacceptabelt, självklart, definitivt och många andra förstärkningsord. Struktur i en insändare. Ett svar på en insändare. Skriv i presens. Skriv en rubrik, gärna ett utrop eller uppmaning. Börja med att kommentera den tidigare insändaren och presentera samtidigt din åsikt. Skriv olika argument som stärker din åsikt. Rangordna, det vill säga första,
andra, tredje. Rangordna argumenten och förstärk dem med till exempel förskräckligt, absolut, definitivt, verkligen. Avsluta med en uppmaning eller slutsats. Dela upp texten i stycken. Avsluta med namn eller signatur. Exempel på en insändare att svara på. Alltså ett svar på en insändare. Hundägare, skärp er! Jag bor i centrum med många fina parker på nära håll. Där är det skönt att promenera i friska luften året om. Jag är också en stor djurälskare, men jag är rädd för hundar. Det retar mig att vissa hundägare inte kopplar sina hundar och många struntar också i att ta upp hundbajset efter sin hund. I förrgår mötte jag en arg man som hade trampat i en hundbajs. Och förra veckan såg jag ett litet barn som blev påhoppad av en hund. Barnet skrek och grät och var helt hysteriskt. Jag vet inte om jag vågar promenera i parken snart. Skärp er alla hundägare. Ta ansvar för er hund. Koppla hunden och ta upp bajset. Alla måste känna sig trygga i parken. En hundrädd gammal dam. Struktur på ett svar till en insändare. Hundägare måste ta sitt ansvar. Jag håller verkligen med signaturen en hundrädd gammal dam. Det är förskräckligt hur hundägare kan strunta i att respektera oss andra i parkerna. Jag anser att de måste koppla sin hund och plocka upp bajset efter den. För det första är det väldigt äckligt att trampa i en hög med bajs. Promenaden blir förstörd och kanske också skorna. Här ser ni rubrik. Ett namn på texten. Och första stycket här är en kommentar med en åsikt. Jag kommenterar insändaren och jag ger min egen åsikt. Jag anser. Och sen har vi argument 1. För det första. Jag använder förstärkningsord och jag skriver vad som gör att jag håller med insändaren. Första argumentet. Och här ser vi också att de flesta verben är i presens. Anser också är. Blir, ja, de flesta verben i presens. Och här har vi också några förstärkningsord. Förskräckligt. Väldigt. Det är förstärkningsord. För det andra är det inte roligt för barnen att stampa runt i kladdigt hundbajs. De kan få det på händerna och sen i munnen och det är mycket otrevligt. För det tredje är det väldigt läskigt och farligt när en hund kommer fram och hoppar på mig. Vi är många som är rädda för hundar, jag också. Nu är det på tiden att alla hundägare börjar visa respekt
för de som vistas i våra parker. En tvåbarnspappa. Här i det här stycket finns argument 2 för det andra. Och sen kommer argumentet här att det inte är trevligt för barnen och stampa runt i kladdigt hundbajs. Det är ett argument för att jag håller med insändarskribenten. Sen har vi argument 3. Argument 3. För det tredje, jag rangordnar argumenten. För det andra, för det tredje. Och här beskriver jag också ett argument för att jag håller med insändarskribenten. Sen har vi en avslutning med en uppmaning. Nu är det på tiden att alla hundägare börjar visa respekt för de som vistas i våra parker. Här har vi en uppmaning. Nu är det på tiden. Man är lite arg. Så det är en avslutning med en uppmaning i det här stycket. Och sen till sist en signatur. En tvåbarnspappa. Inget namn, bara en signatur. Och vi har verb i presens. Är, det var mycket är. Kommer. Är. Hoppar. Är. Börjar. Vistas. Så finns det lite andra tempus, men de flesta är presens. Och signaturen en tvåbarnspappa. Han kanske inte vill skriva sitt riktiga namn. Och här har vi förstärkningsorden mycket och väldigt. Så glöm inte. Skriv i presens. Skriv en rubrik, gärna ett utrop eller uppmaning. Börja med att kommentera den tidigare insändaren och presentera samtidigt din åsikt. Skriv olika argument som stärker din åsikt. Rangordna argumenten och förstärk dem med till exempel förskräckligt, absolut, definitivt. Verkligen. Avsluta med en uppmaning eller slutsats. Dela upp texten i stycken och avsluta med namn eller signatur.